Hej så på er allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Mitt namn är Filippa Brunnberg Dinkert. Och idag så ska jag visa er min shopping som jag gjorde i London. För er som inte visste det så kom jag hem igår från London. Och har varit där i 4 dagar med min bästa vän Ellen. Jag har även vloggat alla mina dagar så... Jag länkar dem här nedanför om ni inte redan har kollat på dem. Men i alla fall så fick jag mig rätt mycket saker. Som jag tänkte att jag skulle visa för er idag. Och sen så tänkte jag bara säga att jag... Men ja, jag tror att den här videon kommer bli rätt så lång så jag tycker att vi hoppar in direkt i den. Jag vet inte riktigt vart jag ska börja. Men jag tänkte väl att vi börjar med det jag köpte på flygplatsen. Och då köpte jag med mig en present till min familj. Jag köpte två stycken sådana här vingumspaket. En till min pappa och en till min mamma och bror som de ska få reda på. Ja. Sen köpte jag även såklart godis att ha på flyget. Och sen köpte jag en liten sminkprodukt. Och det är en makeup store i färgen High Tech Lighter. Det är nog en liten blandning mellan rouge och highlighter för den är väldigt rosa. Men när man väl tar på sig den så är den väldigt glittrig. Jag vet inte om ni ser. Jag lägger den där så länge. Känner jag. Sen så var jag inne på Superdrug. X antal gånger. Och fick med mig rätt mycket saker därifrån. Bland annat så fick jag med mig... 3 stycken Real Techniques saker. Första. Först deras Real Techniques Miracle Complexion Sponge. Jag har hört väldigt mycket bra om den här och min kompis Ellen sa att jag bara måste prova den. Så självklart köpte jag en. Sen köpte jag även en Expert Phrase Brush och en Shading Brush därifrån. Sen så gick jag till Jag vet inte. Jag gick i alla fall till det här verket. Bonjour Paris. Och köpte deras bronzing powder. Och en jättefin palett. Som jag även har hört väldigt mycket om som jag ville testa. Sen så köpte jag även en L'Oreal True Match Foundation. Denna foundationen har jag haft tidigare när jag var lite yngre. Och jag tyckte om den väldigt, väldigt mycket så jag förstår inte varför jag inte köpte en ny. Men nu när jag ändå var där så tänkte jag att jag kan lika gärna passa på att köpa en. Så det gjorde jag. Sen i min nästa påse så hade de hade så här en hel hylla med massa så här minisaker som jag eller fastnade rätt mycket för. Så jag fick med mig 6 stycken produkter därifrån. Först fick jag med mig ett shampoo och balsam från Tresemmé. En mini deodorant från Nivea. En moisturizing lotion från Dove. Och sist från Superdrug. Så fick jag med mig en tandkräm från Colgate och ett mini Batiste torrschampo. Mitt absoluta favorit torrschampo för er som undrar. Älskar det. Sen så gick jag ju självklart till Primark.
Primark. Och här fick jag med mig, inte jättemycket faktiskt, men lite grann. Jag fick med mig såna här fake-tatueringar. Som är som klistermärken som man kan sätta vart man vill. Så. Sen fick jag med mig 3 stycken lösögonfransar. Jag har ingen aning om de är bra. De kostade 1 pund styck. Så jag tänkte, det är ju ingenting egentligen. Så jag kan lika gärna testa dem. Jag fick med mig en av deras varje sort. En Volumes, en Sultry och en Natural. Som jag ska prova på, tänkte jag. Och sen fick jag med mig en grön kavaj. Väldigt ljusgrön blandat med blå. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara den här. Den ser jätteblå ut på kameran, såg jag nu. Men den är lite mer grön i verkligheten. Som ser ut så här. En jättefin somrig kavaj. Som även var jättebillig. Så jag tänkte, why not liksom. Så den köpte jag från Primark. Sen så hittade jag ett par shorts. Ett par svarta höga midjeshorts med lite slitningar här fram. Som var assnygga på och asbilliga. Så jag tänkte, why not liksom. Och sen fick jag även med mig 3 stycken tröjor. Den första är en ljusblå tröja som ser ut så här. Och har en dragkedja där bak och en liten öppning där nere. Som jag tyckte var lite småhäftig. Och sen fick jag med mig en grå t-shirt. Som har en liten vit kant på ärmen. Och även en halv vit rygg. Som jag tyckte också var lite småhäftig och fin sen till sommaren. Så det var allt från Primark. Sen så gick jag iväg till märkaffären. Och om man går in i en märkaffär så kan man ju inte gå därifrån utan en produkt, tänkte jag. Så jag fick med mig ett läppstift i färgen Blankety. Och en läpppenna som matchar till den. Och det var i färgen Subculture. Jättefina färger, så här lite nudefärgade. Som jag verkligen kom för användning av. Som jag tyckte var oerhört fina. Sen gick jag även till Benefit-affären. Jag har faktiskt aldrig varit inne i en Benefit-affär. Konstigt nog. Men ja, så direkt när jag såg den så sprang jag och Ellen in där. Och för det första så måste jag bara kommentera deras påsar. Alltså hur söta är de inte? Vi var ju bara tvungna att köpa någonting bara för att vi ville ha påsarna. Men så jag fick med mig i alla fall en mascara därifrån. Och det är deras Day Real mascara. Som jag har hört oerhört mycket om. Och som tydligen ska vara så himla sjukt bra. Så jag tänkte, varför inte spendera ännu mer med pengar för att testa på en mascara. Sen så gick vi in på Selfridges. Och härifrån fick jag med mig en liten... Nej, 2 produkter. Faktiskt. En från NARS och en från MAC. Jag fick med mig NARS, ett NARS blush. Det är färgen Orgasm. Ett jättefint rouge som jag ska hört ska vara jättebra. Och som jag har velat ha så sjukt länge. Så när jag väl var där inne så tänkte jag, självklart måste jag köpa det. Och sen fick jag med mig ett Mineral Skin Finish i färgen Soft and Gentle från MAC. En oerhört fin highlighter som jag kommer använda typ varje dag framöver. Och som jag har hört ska vara jättebra, räcka jättelänge och allting. Så jag tänkte bara, självklart,
Självklart måste jag hålla det. Why did you stop? Sen så gick jag Ellen in på M&M-affären. Inte jätteintressant, men jag har godis kvar, så jag tänkte... I have to show you guys. I have to show you what I bought. Men i alla fall där inne så har de sån här jättestora rör. Alltså om ni är i London måste ni gå in i M&M-affären. Den var så häftig. Men där inne i alla fall har de som stora rör. Så man kan gå och ta en påse och välja de färger och ja, de man vill ha helt enkelt. Som lösgodis. Och självklart så var vi ju tvungna att köpa godis. Sen så gick vi in på Victoria's Secret. Och jag fick med mig... förlåt. Jag fick med mig två påsar därifrån. Den första innehåller trosor. För man måste köpa trosor på Victoria's Secret. Men jag tänker inte visa er de här trosorna. För jag tror att ni vet hur trosor ser ut. Sen så köpte jag i alla fall två träningströjor. Den första ser ut så här. En jättefin ljusblå tröja där det står pink. Pink på armen. Den har deras lilla pinklogga här. En jättefin, jätteskön tröja som jag kommer leva i på gymmet och när jag tränar helt enkelt. Love it. Och sen så fick jag även med mig en annan tröja från Pink. En liten tjockare träningströja där det också står Pink på armarna. Den är också deras lilla logga här. Den har en väldigt tjock och stor krage, jättemysig och två snören. Gud vad det var svårt att visa er, men jag försöker. men herregud. Så här ser den ut. Jättemysig, jätteskön. Jag tror inte jag kommer träna i den, men jag kommer leva i den. Varje kväll kommer jag sitta i den här i min soffa. Och bara mysa. För den var så mjuk och så skön. Och jag var ju bara tvungen av den. Sen, den näst sista affären jag gick in i var Forever 21. Och här fick jag med mig två bioar. Och sen så fick jag med mig lite träningskläder. Det första var en sport-BH som ser ut så här och har en väldigt ljus aprikosfärg där bak. Och så är den grå fram och jag tyckte att den var assnygg att ha när man ska ut och springa på sommaren typ. Så ja, den köpte jag. Sen köpte jag även två träningsshorts. Den första är ett par svarta med en ljusblå rand här uppe. Också supersköna, stretchiga och tror att jag kommer leva i dem sommaren när jag ska träna. Sen köpte jag ett par gråa med såna här öppna ränder på sidan som jag tyckte var lite småhäftiga. Även dessa var supersköna och kommer leva i dem. Och sen så fick jag med mig en vit t-shirt från Forever 21. En vanlig vit crop top med två svarta ränder på som jag tyckte var lite småsöt. Och sen det sista jag fick med mig från Forever 21 är en byxdress i en lite aprikosröd färgad. Inte alls lika röd som det ser ut i kameran ser jag nu. I alla fall en byxdress utan armar. Som är shorts och så har den två fickor där fram. Som jag tyckte var lite smågullig. Och sen. Den sista affären som jag var inne i var boots. Jag och Ellen i princip levde inne i den här affären. Vi var inne i den typ 5 gånger om dagen, så jag fick med mig en hel del hem. Jag fick med mig en till Real Technique svamp för, varför inte? Jag fick med mig lite sminkborttagningsservetter,
Dessa kommer från Tea Tree Witch Hazel. Som jag tycker är så sjukt bra. Så jag var tvungen att köpa dem. Sen fick jag med mig en High Beam Highlighter från Benefit. Jag har hört så otroligt mycket om den här, så jag var ju bara tvungen att prova den, kände jag. Jag fick med mig en Face Form Palette från Sleek. Ja. Sen fick jag med mig en gel eyeliner från Maybelline New York. Som har en Define borste och en smudge borste i. Som jag tänkte skulle vara lite cool att testa kanske. Så jag tog den i färgen svart. Och sen köpte jag en ögonbrynsgelé. Den här kommer från L'Oreal. Och det är den jag pratade om i min favoritvideo som jag la upp i förra veckan. Kan länka den nedanför också om du vill. Jag älskar ju den här ögonbrynsgelén och jag lever i den varje dag. Och min började ta slut, så jag tänkte att den var ju billigare här, så kan jag ju lika gärna köpa den här. Och sen så köpte jag ett Revlon läppstift. Det här var världens impulsköp faktiskt. För de hade så här 3 för 2 på allt smink. Och jag hade bara 2 sminkprodukter, så jag behövde en till. Så stötte jag på det här och tyckte det var fint, så ja, kul att prova tänkte jag. Så det tog jag, fick ju det gratis liksom. Gratis och gott. Sen så köpte jag en till utav min favorit BB cream från Garnier. I färgen light, för de hade rea på den. Och som allt annat, why not liksom. Sen så köpte jag ett starter set från Real Techniques. För jag tänkte att jag har ju alla andra penslar från Real Techniques förutom det här. Så varför inte köpa ännu mer penslar? Sen så köpte jag en Revlon Color Stay Foundation. Som ska hålla i 24 timmar tydligen. Jag köpte den i Sand Beige för normal och torr hy. Jag har hört oerhört många YouTubers prata om den här och att den ska vara så himla bra, så jag fastnade för den direkt och ville ha den helt enkelt. Sen köpte jag en concealer från Collection. Deras Lasting Perfection Ultimate Wear Concealer, som jag också har hört ska vara jättebra, så den tog jag också med mig hem. Sen så fick jag med mig 2 stycken ögonskuggspaletter från Sleek. Jag fick med deras Oh So Special Palette och deras Au Natural Palette. Sen så fick jag med mig ett lila nagellack från Essie. Den är i färgen Play Date. För jag har bara ett Essie-nagellack hemma som jag tycker om jättemycket. Så då tänkte jag att då kunde jag ju lika gärna köpa ett till. Sen så fick jag med mig en CC cream från Sleek i färgen Light. Min bästa vän har den här och hon rekommenderade den sjukt mycket. Så då tänkte jag att då köper jag den också och testar på den. Sen så köpte jag en Stay Matte puder från Rimmel London. Och det sista jag fick med mig från Boots är 2 stycken penslar från Real Techniques nya kollektion Bow Metals. Alltså de är så fina. Självklart behövde jag ju köpa 2 stycken. Jag köpte Tapered Blush borsten och Flat Contour borsten. Alltså de är så fina va? De är så fina. Jag längtar så mycket till att jag ska göra en sminkning med dem. Och det var faktiskt allt som jag hade att visa er. Var det mycket? Var det lite? Jag vet inte. Ni bestämmer.
Jag gjorde i alla fall av med alla mina sparpengar. Men jag är så sjukt nöjd med min resa och med min shopping. Och jag har haft så roligt. Så ja. London är ett ställe jag ska tillbaka till. Igen, om ni är intresserade av att kolla vad jag och Ellen gjorde på dagarna, så länkar jag mina vloggar där nere. Och har ni några frågor om några produkter eller något annat, så om ni vet några priser eller vad som helst, så kommentera dem nedanför också. Och sen om ni inte har gjort det redan, så klicka gärna på prenumerera-knappen där nere för att se mer av mig. För jag kan lova er att det kommer komma en hel del tutorials på all det här sminket. Något mer jag behöver säga. Tror inte det. Så ja, jag hoppas att ni har en fortsatt bra lördag, så ses vi i min nästa video. Hejdå!